Forsvinner. Var det du, Ramil? Du skal heale. Ja. Det er det, bra. Bra, Jukke. Okay. Hva faen? Hei, Jukke. For helvete, Jukke. Du får ju ta Demolition Rower, kanske? Ja. Han blir inte stannad, Jukke. Ja. Jukke. Nej, det är bara att testa igen, alltså. Nej, exakt. Growl är väldigt viktigt där. Jag vet. Han kallar på mig nu.